Oliver Bohm, sista träningen innan några dagars individuell träning är avklarad. Vad har ni hittat på idag? Idag hade vi lite cirkelträning där borta vid bunkern som vi kallar det. Och sen så hade vi, var vi på is ungefär en timme, körde ganska hårt, mycket fysiskt och mycket skridskoåkning. Så nej, skönt att ha det, gjort det här innan några dagars individuell träning. Mm. Och vad kommer du hitta på här när ni får chansen och hitta på lite vad ni själva vill i några dagar? Jag åker upp till Karlstad där jag har ett hus, eller några mil utan, någon mil utanför Karlstad. Ta hand om det, kolla mitt nyrenoverade badrum så att det är i ordning. Umgås och umgås med vänner och familj och ta det lugnt och träna lite på hemmaplan. Ryktas också att du ska hälsa på ett stall. Ja, jag ska hälsa på Hans Krebas som vi hade lite samarbete med några tidigare år här. Som är travtränare och han har flyttat sin verksamhet utanför Skara. Så vi fick bra kontakt då. Så jag ska åka hälsa på han, se om han har det där och klappa på lite hästar. Härligt. Förra veckan resultatmässigt gick kanske inte som ni hoppats. Nu väntar ju ett uppehåll och efter det hemmamatch mot Rögle på tisdagen. Vad har ni pratat om att fila på inför den matchen? Vi har gått igenom sitt i förra matchen. Så vi har pratat om utvisningarna som var alldeles för många. Framförallt i HV-matchen. Men det har varit så hela säsongen tyvärr. Så det man kan göra är ju som sagt att prata om det, gå igenom det och kolla på situationerna och se vad man kan göra bättre, och det har vi gjort, och det var väldigt mycket, vi hade mycket fokus på det på träningen idag och det var väldigt, såg väldigt mycket bättre ut. Så det är väl egentligen det, sen så är det liksom, som man säger, inte försöka tvinga fram någonting. Det kan bli lätt så att när spelet går lite lås att man försöker ännu mer och då blir det ännu mer baklås och låta det komma naturligt och mala ner motståndarna successivt istället för att man ska gå ut och göra allting i ett byte. Då blir det svårt, så det är väl det vi har pratat om att vi ska förbättra. Mm, och efter uppehållet som sagt Rögle på hemmaplanet. Starkt Rögle, vad blir viktigt då? Viktigt mot Rögle är att inte sitta tillbaka. De vill spela med mycket fart och mycket med mycket fart och fläkt och som de flesta lagarna i den här ligan, och det ska vi gå ut och matcha och göra ännu bättre, speciellt nu när vi är på hemmaplan. Still få en bra start och hålla sport från utvisningsbåset, spela mycket 5-5 och få med oss några powerplay, så har vi visat att vi kan slå alla lag i den här ligan. Vi behöver bara göra det mer konsekvent, och ja, det ska bli kul att dra igång lite tajtare matchschema här nu och hela vägen in till grundserien i slut där, så ska vi se till att vi är på en bra placering efter det. Låter bra. Får jag önska dig några trevliga dagar i Karlstad. Tack så mycket.